Jag vill bädda in min film så att det ser ut som att den ligger inne på canvas. Jag går till min media på Pocoa Play. Jag klickar på den filmen jag vill ha. Jag klickar på dela under filmen. Inbäddad. Jag väljer tema nummer 2 för det passar bättre på canvas. Och den största storleken. Kopiera koden. Gå tillbaka till canvas. Hitta molnet inbäddning. Klistra in koden. Klicka på submit. Spara eller spara och publicera. Lycka till!